Hej, kan du berätta varför du har kommit hit idag? Ja, jag har ju en del uppdrag här i Falsterbo då. Dels har jag faktiskt en femåring som har gått till final i hoppning då. Så att jag ska faktiskt rida själv, vilket jag inte har gjort på de sista åren här nere. Så det är roligt, men egentligen är jag väl i första hand här för att jobba för Sveriges Radio. Tillsammans med Roger Burman nu. Och sen har jag också haft lite domaruppdrag, lite tränarkurs i början på veckan och lite prisutdelare och det är lite allt möjligt så. Hur känns det att rida idag igen? Ja, det känns konstigt. Det gör det. Men roligt och spännande. Mer spännande än vad jag trodde. Hur dags tävlar du? Ja, nu går första delen av finalen 11:15. Så att det blir ungefär då. Är du nervös? Ja, inte idag än så länge, men jag var förvånansvärt nervös i tisdags när det var andra rundan. För att numer tävlar jag mest unghästar och då är det, rider man för fina nollrunder hela tiden. Så det tävlingsmomentet kommer ju bort liksom. Och då i tisdags stod det helt plötsligt väldigt mycket på spel. Och helt plötsligt märkte jag att herregud, jag har inte varit så här nervös sedan VM i Aachen. Alltså det var spännande, men det gick bra. Hur känns det att vara tillbaka här på hemmaplan i Falsterbo då? Jo, jag är ju här varje år och full sysselsättning varje år, vilket är väldigt roligt. Omväxlande, gör mycket olika grejer. Så att jag älskar Falsterbo, det är ju verkligen, det är min hemmabana lite grann. Jag bor hemma på nätterna fastän det är väldigt nära hit och det är ju helt fantastisk atmosfär, helt fantastiskt. Har du något roligt Falsterbo-minne som du kan dela med dig av? Ja, det är nog många bra minnen. Laghoppningarna när man var med och red laget själv och gick bra. Placeringarna med laget är alltid jättekul. Idag är det laghoppning igen så vi får ju hålla tummarna. Vem håller du på? Sverige såklart. Okej, då får vi tacka dig så mycket. Ja, tack.